Mm. Vad tror du om de frågorna till första gästen? Ursäkta mig, jag ska bara ta om den där. Tack. Ja, perfekt. Då ska jag. Ja, men. Hur mycket batteri har du kvar? 18%, du då? 11. Och du vet regeln, den som har lägst tar alltid första king. Och du vet när man har hälsat på en person redan i affären, ja. Och så träffas man på ett annat ställe i affären. Vänta, vad har du för BMI? 27. Mm, jag har 25. Och du vet vad regeln är, den som har lägst har alltid första king. Jo, jag vet. Vänta, vad har du för IQ? Jag vet inte. 100 någonting kanske. 57! Du vet, den som har lägst.